Sagt förut att vi ska vara med och fighta som topp fyra, och jag vet att det är att sticka ut hakan, och det är en tuff målsättning. Den här ligan är bra och det är väldigt många bra lag, och så att det är en tuff målsättning, men vi ska vara med och tjafsa med dem och utmana dem ordentligt. Topp fyra säger du. Vilka är de andra tre lagen där då? Ja, det skiter jag egentligen i om jag ska vara helt ärlig, men det är klart att tittar du på det berömda pappret och vilka som kommer att vara favoriter och så vidare, så håller jag ju Brynäs, Djurgården, Södertälje, Björklöven och Västerås, och där uppe, det är väl de lagen som jag ser på förhand på pappret ser bra ut. Sen vet man att Mora kommer få ihop det och bli bra, och Karlskoga kommer säkert bli bra också, så att det är många lag som kommer fightas om det, så det gäller att vara bra och ha fokus i 52 gånger för att lyckas. Men nu sa du inte topp 4 där, nu sa du topp 7. Men du får ju vilka andra tre lag som skulle ja, vara. Så du fem. Så får du välja vilka andra tre lag som kommer där. Får jag välja? Ja. Nej, men det blir tufft alltså helt enkelt. Ja, men så är det. Det är en tuff liga. Det är många bra lag och det gäller att vara ödmjuk och koncentrera sig på sitt och fokusera på det man kan påverka. Och som sagt, vara otroligt fokuserad i 52 omgångar, och varenda poäng kommer att vara viktigt.